Ja, okej, men då tycker jag vi testar. Är alla med? Okej, då säger vi Pernilla, varsågod. Tack säger vi till Sara Larsson. Kommer hon tillbaks lite senare eller var det hennes sista? Tack säger vi till... Som kommer tillbaka. Tack säger vi till Sara Larsson som kommer tillbaks lite senare. Hörrni, nej men, Kaj. Sitter ni här? Jaha, ni har inte hört. Morrissey säger, vad fan heter han? Morrison kommer inte. Morrissey. Han kommer inte. Nej, så jag bemödade mig inte ens med närmare hans namn. Nej, Arja. Hon är inte bokad. Älskar ni Arja? Ja. Men vet ni vad? Det här är ett allsångsprogram. Så vi kan faktiskt sjunga en av alla hennes hits. Får vi vara med? Ja, det är klart du får! Ja. Vilken av hitsen vill ni ta? Den ena. Då tar vi den!